Britney Spears med Work Bitch. Oj, upp med reglerna. Nu är klockan 8 här och det är fredag och det är så glatt i studion för att nu är det inte bara gamla Martina och Kodjo och Hanna. Nu är det också Tiffany Kronlund! Hej Tiffany Kronlund! Hej. Välkommen tillbaka. Tack. Du har en ny frisyr och ny doft. Ja, jag fick höra att jag luktar ny bil. Alltså amazing. Helt otroligt. Det var intressant. Jag känner ingenting för jag är förkyld. Mm. Men Cody kommer in i studion och säger ny bil. Åh, det luktar ny bil. Ja. Helt uppslukad. Lokaliserar källan. Tiffany. Ja. Vi var tvungna att göra ett skiltest också. För jag bara, har jag köpt en svindyr parfym som luktar ny bil? Ja. Fail deluxe. Epic success. Så då fick vi göra armhåletest eller parfymtest. Det var min deo, men jag vet inte. Tycker du, luktar det en ny bil, Hanna? Du, för du var ju såhär, där är den nya bilen. Ny bil. Det luktar ny bil faktiskt. Ny bil! Alltså, doften utav ny bil. Och tydligen, det är ju så att våra näsor är ju, alltså just det här med dofter, det är ju kopplat till minnescentrat. Så att just när man får den här doften utav ny bil, tänker man, ny bil. Kommer du ihåg när jag köpte min plånbok? Ja, det luktar som i pappas gamla bil. Du blev ju helt... Gud! Nu tar du emot. Ja, men nu luktar den ju bara... Ja, nu luktar den trött gammal plånbok. Var det den nya doften som var som... Det luktar var det också ny bil? Nej, det luktar bensin. Doften av bensin. Då är frågan varför. Doften av gammal bil, helt enkelt. Men ja, det låter ändå som att det var positivt att lukta ny bil. Ja, du blev lite såhär, Tiffany. Nej, men först blev jag såhär, jag vill inte lukta som en gammal bil. Eller en ny bil. Men sen kom vi på att det är sjukt bra om man typ vill ragga. Man bara, woman and car in one. Transformers. Men också, jag tror inte jag kanske vill ha den som vill ha någon som luktar ny. Men det vet om du inte. Nej, men det han... Calm down, sister. Du har hittat det perfekta. Man tar vad man får, Tiffany. Do it with this face. I don't think so. Oh, snap! Splittar jag. Roligt att du är tillbaka. Nej, men alltså, jag tror inte alla kommer... Han bara, hej, har du skoda eller? Har du... Nej, men ny bil, det är en succédoft alltså. För jag tror inte, ja men alltså ny bil, den är ju framtagen för att man ska lite och komma på min arm, det är jag tror jag eller att man luktar bil och sen så skaffar den personen en skitsnygg tjej som alltid står bredvid en, som tjejer posar mot bilen. Stackars jävla Hellqvist alltså. Ja, det är fruktansvärt lågt ställda förväntningar. Okay, släpp mig. Det var gulligt tycker jag att du kom och gav mig en kram. Gud. Nej, men alltså, jag alltså, tror du vill ligga med Tiffany. Ny bilgrejen är en succé. Alltså det är en fantastisk succé. Jag tror inte att det är inte alla heller som kommer tänka ny bil, utan att man bara känner det är någonting med din doft som gör att jag känner mig så jävla nöjd. Rik känner man sig. Ja. Det är en smart doft. Men det finns ju ett I call it med. Money. Ett I märke, smell like money. Som ett parfymmärke som de, det är så här, nytvättat linne, äpple, nyfallet regn. De borde ju verkligen ta tag i det här. De ska jag precis. Ny bil. Det är redan en deo som har patent på detta. Mm-hmm. Härligt. Ja. Men jag har också hört med dofter att det är liksom din egen doft i kombination med parfymen. Vilket så här parfym med sånt fint ställe en gång där de gör så här konstiga parfymer som luktar typ kära och ål typ, och bara, det här är så exklusivt. Och då var det vissa parfymer som när jag provar dem, jag bara, det här luktar jättegott. Och min kompis då bara, urk. Ja, men så där tycker jag att det är. Skitkostigt. För att om någon har en parfym på sig, man bara, gud vad gott det luktar. Och sen så sprayar man på sig själv. Inte samma doft. Nej. Det behöver inte alls fungera. Därför tänker jag att jag kanske är en transformer egentligen. Ja, och det här bara att ta fram min transformer. Ja. Tycker i alla fall att det är positivt med din nya bildoft. Mm. Vi kom in på att snacka om det här med, jag bara drog, vakna upp på fel ställe, Exakt. Jag tänkte för mig själv undra hur många som har varit med om det här då. Det har kommit så många sms. Men Tiffany, du hade en kompis som hade gjort samma grej, eller hur? Ja, eller fast det här är inte så här, wow, jag vakna. Men jag har en kompis som var i Bali i typ 3 veckor och bara träffade the man of her dreams.
kommer hem, säljer allt hon har, tar sin son på 2 år och bara, vi drar till Bali. Nej. Så hon bara, den 22, hej då fest, jag har sålt allt jag äger, nu drar jag. Men alltså, hon bara, vi har köpt ett hus på Bali. Nej men gud. Ska jag vara helt ärlig, så alltså, Bali är ju paradise. Jag tror inte att det är så svårt att komma dit och bara hitta någon, jag stannar kvar. Ja, men alltså, men var det kärleken, den stora kärleken också för henne? Ja, men det hoppas jag verkligen. Har det hänt nyligen eller? Ja, okay. Det har hänt nyligen. Det hände, hon jag bara fick reda på det här för några veckor sedan. Ja, bra, nu den 22 så är hon så här, thank you and goodbye. Kärleken. Skönt att ha en kompis på Bali. Men så coolt också. Ja. Och att man bara, din son kommer vara dig evigt tacksam. Hon bara, vi växte upp, låt mig vrida jordklotet till nästan där bara i vitt på grund av is. Ja. Men... min vän, du bor nu här. Paradise. Gud, vad roligt. Fantastiskt. Men ja, det där är ju våghalsigt också. Så jävla så våghalsigt. Och hur kär måste man inte vara för att våga en sån grej, tänker jag. Eller så är det Bali, jag vet inte. Som Kodjo säger, jag har aldrig varit i Bali. Nej, men det är paradise. Ja, man kan ju tänka sig, det kanske inte liksom, hade det varit i så här... Sölvesborg. Ja, precis. Då kanske man inte hade bara, det är hej då, fest när 22. Drott Sölvesborg! Nej, Bali. Nej, men Bali känns inte så svårt. Nej, det är lite okay. Det. Liksom, det har någonting med det att göra, ja, kanske. Ja, så här, det är Sölvesborg. Ah, wow, varför ska du Bali? Det är ingen som ifrågasätter det. Eller så Bali säger, nej, vad fan ska du dra till Bali för? Men på ett sätt blir man ju så, för att man är så, nej, vi kommer inte ses, du är fett skön, flytta inte från oss för att vi vill leka med dig. Ja. Men sen så blir man också bara så här, fuck it, det är bara att köra. Ja. Jag är jätteimponerad av sånt, för jag tror, jag är inte en person som skulle våga göra en sån grej. Alltså, jag är en sån som är så här, åh vad kul det skulle vara, men jag stannar i min lägenhet ändå. Lite. Tycker ändå att det är så kul att åka tunnelbana. Alldeles för feg. Gillar rutiner och sånt. Fan, Bali verkar inte dumt, hörni. Det är inte dumt, min vän. Ja, det är... Har du varit där? Nej, men jag... Nej, men för jag vet... Alltså jag har bara bildgooglat en galen karta. Ja, men det räcker. Fan vad oinspirerande. Alltså, det är lite blått och gult här. Det verkar inte dumt, hörni. Sitter med lite gammal sperma på armen. Den här kartan var fin. Verkar jättefint. I wish. Ja, men Bali ser, alltså nu, jag har också hittat bilder, alltså bilder på Bali. Och risfält och blåa, vita stränder, kristallblått vatten. Ja. Alltså det är ju så här, det är paradise. Alltså, det är inte så svårt att ta det steget. Nej. Jag kände för sig samma sak när vi var på Hawaii. Jag var så här, nu flyttar vi hit. Ja, det verkar vara. Ja, det verkar vara. Ja. Think twice. It's just another day for you and me in paradise. Ja, men tänk då och säga det och bara fast med den andra och bara damn, think twice. Och bara, det är bara fan. Det kommer hon paradise. Sjunga till sin son hela jävla tiden. När han bara, jag vill ha en god du. Think twice. Fan vad han kommer hata. Vi bor på Bali. Ja, jag har gjort nog. Vi ska ta tag i de här, alla de här sms'en som har kommit in, tänkte jag, om en stund. Imorgonpasset i P3. Lilla Namo med Hafagus i morgonpasset i P3. Det är bråda tider där dels kan man hinna hämta Fabians frukost. Dels ska man fotografera Tiffanys armhålor. Och så ska man också gå igenom alla dessa sms som har kommit in. Det är så många som har gjort crazy grejer och åkt iväg och hamnat någon annanstans. Ska vi ta ett? Ja. Från ja. Amelie, vi bara slänger oss in. Ja. Jag vaknade på fel ställe, ja. När jag bodde i London vaknade jag helt plötsligt en lördag morgon av att någon ropade ut information på franska. Då hade jag tagit tåget över till Paris och vaknade till när vi var framme på Gare du Nord. Hela passkontrollen och snubben som satt mitt emot mig var ganska oklara. Men det blev en kanonkul kväll eller helg i Frankrike från Amelie. Gud, jag önskar ju att sånt hände mig. Signaturen Big Fudge skriver, tjena älskade morgonpass. Jag och min vän J hade sjukt tråkigt en sommarnatt och bestämde oss för att sticka jao. Satt oss i bilen, nyktra båda två och åkte söderut från Stockholm. Planen var att åka ett par mil. Ta in på hotell eller liknande och sen kanske festa dagen efter i staden vi skulle hamna i. Vi hamnade lite utanför Jönköping. Vi insåg rätt direkt att vi endast hade ungefär 1 000 kronor kvar från lönen båda två. Klockan var runt 5:30 på morgonen. Så vi satt oss utanför en hamburgerkedja som öppnade klockan 6. Sen köpte vi frukost, sen åkte vi hem igen. Ja. Nej! Fan! Åh, jag kände igen den där känslan. Vi måste härifrån, vi gör vad som helst. Vi åker som helst och festar. Jönköping. Ja, bara vi har inga pengar.
köpa frukost och åka hem. Hofors hört av sig och skriver: en bekant till mig har gjort exakt samma sak. Han var på en fest där han där bara var han som hade öl kvar till slut, och för att slippa dela med sig gick han ut i skogen bakom huset och drack upp dem själv. Han vaknade dagen efter på en liten ö i ett kärn mitt ute i skogen, omringad av vatten satt han. Omringad av vatten satt han helt torr och hade ingen aning om hur han hade kommit dit. Han fick simma till land och började leta sig ut till någon skogsväg. Han kom hem till slut i alla fall. Men alltså, jag hade fått panik. Han var torr när han vaknade. Ja. Förstår hur länge han har suttit där? 3 veckor senare. CSI på den. Ja. För alltså, okej, om man liksom vaknar i en stad eller bland bebyggelse så här, bara, oj, jag är i fel stadsdel, jag tar bussen hem. Att vakna i skogen och bara, nej, jag vet inte ens. Alltså, och att det är så här, han måste ju simma dit. Vilket betyder att typ, det här är min favorit, när man vaknar, man bara tar upp sin, man vaknar som att jag gör det jämt. Om jag är väldigt bra på att tappa bort mig. Ja, men, som att man vaknar på random ställen. Det gör jag verkligen inte. Men när man inte vet var man är, man bara, hej, tar upp min smartphone, karta, vart fan är jag? Ja, okej, okay, nice. Om man har simmat dit, allt måste vara förstört. Ja. Så sitter man där på en ö. Och så är du, kan inte ringa någon. Det är sån mardröm. Lite så här början på en skräckfilm, tycker jag. Mm. Alltså bara, okej, okay, vad gör jag här? Alltså, personligen, man är helt torr. Jag tycker att det luktar lite alien abduction. Ja. Ja, men det kan ju inte finnas ett bättre läge för rymdvarelser att ta bort folk från jorden, experimentera på dem, lämna tillbaka dem än på fyllan. Ja. Gud, om man kan hamna på rätt plan. Det är perfekta stället. De sitter speciellt här i Sverige. På oss och bara, ja. De är så dumma. De bara, just making it too easy. Ja. Jag tror de är i högtiden när de vet att vi är superpackade då. Swamp, swamp, anal probe och allt vad det är. Och sen ner på marken anal igen. Anal probe? Ah, ja, allmänt känt. Mycket sånt håller de på med. Vad är det? Att de har en probe. Som för vad är en probe? En mätinstrument. Jag är inte rymdvart, så jag vet inte vad. Nej, för det har jag faktiskt också. Jag har slängt mig med uttrycket anal probe. Men vad är probe? Är det ett mätinstrument? Ja, det är ett mätinstrument. Och vad är det de mäter? Människans temperatur? The anal. The dilation of the... Jag vet inte varför man färdas. Flera Martina, miljoner. Du måste lyssna. It's an anal probe. Man mäter analen. Eller någonting aliens är intresserade av, så är det människans anal. Ja, de kanske ser ut som oss, fast de saknar anal. Ja. Det är väldigt fascinerande. Stoppa in något där då. Kolla vad som händer. Vi måste sluta ta in de här packade människorna. De gör ingenting. De har inget liv ifrån sig. Det är bara något konstigt hål de har som inte är till för någonting. Gud, nu har vi mätt 100 stycken. Det händer ingenting. De kanske har statistik där de är så här, kartlägger. Liksom, i flera hundra år har de försökt befrukta människan genom, alltså, korsbefrukta genom analen och misslyckats. So smart and yet so foolish. Det är inte lätt. Det är inte lätt. Victor skriver så här: tja, det var kanske 12-13 år sedan. Vi hade varit på Dailies, hette det så? Åh gud, wow, ja! I Kungsträdgården. Wow, ja, det är jättelänge sedan. Mitt enda minne är att jag hade fickorna fulla med Black Jack-marker. Boom! Vaknar i Bålsta 06.00. På tåget av att någon från SL säger att vi är framme. Jag bodde då i Enskede gård. Sitter kvar på tåget för att åka med till stan. Boom! Vaknar i Nynäshamn. Slutet gott, allting gott. Alla marker kvar i fickorna. Åh, oh, gud. Formulerar sig så härligt. Ja, faktiskt. Det är sådana här. Både Enskede gård. Boom! Nynäshamn. Jag vaknar på fel ställe, ja. En tråkig fredag så gick jag hem till en tjejkompis för att skvallra lite ihop med en flaska vin. Det blev uppenbarligen inte en flaska vin. Det sista jag minns är att vi går till en krog i hemstaden. Sen var det svart fram till det att jag vaknar naken med sminket på 3/4 utsmetat i fejset och lerig samt med resinliknande taggiga bollar i hela håret ifrån en buske i ett hörn av en stor skinnsoffa. Jag blinkar till ett par gånger och inser att jag är i ett hus på landet i en annan stad. Oh, gud. Det ligger spritflaskor och ölburkar överallt. Mobilen är borta. Hallå, ropar jag. Jag får ett avlägset svar, men glad ändå att någon mer finns där. Det visar sig att jag var festens party queen, men har fått någon snefylla och hoppat ut genom fönstret på andra våningen och hamnat i ett blött buskage. Hade följt med ett gäng hem från krogen i en stor taxi när min tjejkompis hade varit på toa. Hade fattat tycke för någon kille som jag hade bestämt att jag skulle efterfesta med. Mobilen blev dock stulen. Fick låna mobil av killen som fanns kvar i huset och fick ringa och muta min mamma med 500 spänn att komma och hämta mig. Nej. 10 mil bort. Kläderna återfanns i en hög. Fan, vilken ångest. Från ät innan ni ska dricka.
och kanske bara ta det lite lugnt också med själva drickandet. Men ursäkta, för jag bara säga, vem mutar sin mamma med 500 spänn? Alltså det är ju det här mamma är till för. Ja. Man vaknar upp 10 mil. Jag kan tänka mig att det är det de säger på BB. De har grattis, du fick en dotter. PS, om ungefär 23 år så kommer det här hända. Ja, skriv under här, det ingår. Alltså, ta 500 spänn för det. Jag skulle hellre gått hem naken än att ringa min mamma. Ja, så. Arcade Fire med Afterlife. Nu är det dags för Petra Nyheter och vår vän Joni. Hallå? Hallå där. Ja, varsågod Joni. Ja, IFK Göteborgs ordförande tar timeout och snokandet på nätet ökar. Men först ska det handla om politik. P3. Socialdemokraterna tänker gå till val utan samarbetspartner. Och om de skulle vinna valet 2014 är de beredda att regera över blockgränserna och samarbeta med alla riksdagspartier utom Sverigedemokraterna. Det säger partiledare Stefan Löfven idag. Och Hugo Renius, vad kommer det för reaktioner från de andra partierna på det här? Ja, Folkpartiets partiledare Jan Björklund, han verkar inte känna samma sak som Stefan Löfven. Ja, innehållet är ju snömos. Vad Socialdemokraterna vill i regeringsfrågan är ju precis lika oklart efter artikeln som det var före. Och lite samma sak verkar gälla för Annie Lööf och Centerpartiet. Jag kan inte förstå detta. Mitt nej står fast. Centerpartiet kommer gå till val tillsammans med Alliansen. Och förlorar vi valet så kommer vi gå i opposition. Som sagt så vill ju Socialdemokraterna inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Hur reagerar de på det? Jimmy Åkesson skriver på sin Twitter att det här är ett icke-besked och kallar det för nästan parodiskt. Tack så mycket, Hugo. Antalet anmälningar om dataintrång fortsätter att öka rejält och i år har det redan nått rekordnivåer. Björn Andersson är IT-brottsspecialist på polisen. Vi ser en massiv ökning. De har ju också naturligtvis ökat genom användningen av sociala medier. Det är ju då det här man kallar face rape och liknande, när man går in på andras konton och använder dem. Läs mer om det här på vår sajt. Flera personer har dödats i vad som beskrivs som den kraftfullaste tyfonen någonsin som drar fram i Filippinerna. Över 12 miljoner människor hotas av tyfonen Haiyan. Och vi fortsätter utrikes. Övergrepp mot hembiträden i Indien har rapporterats mycket om där i veckan efter flera uppmärksammade rättsfall där tjänare plågats. Vår korrespondent träffade en 12-årig kille som nyligen räddades från övergrepp i en familj. Den här pojken, som vi kan kalla Choto, är 12. Polisen tog honom hit till en hjälpgrupp här om veckan sedan han hittas gråtande på en marknad. Från 6 på morgonen till fram på natten, berättar han, fick han sopa, svabba, laga mat, diska och tvätta i en välbärgad familj. Under 2 år hos familjen blev han slagen så gott som dagligen. Till exempel när han inte sopade ordentligt. En annan gång blev han slagen hårt på munnen för att han glömt ställa fram en skål med gurka på lunchbordet. Enligt FN-organet UNICEF är barntjänare i hemmet ofta kulturellt accepterat och vanligt förekommande i Indien, även om inga säkra siffror finns. Många familjer tycker att de gör fattiga barnen tjänst när han låter dem jobba i utbyte mot mat och husrum. Det här hemmet för räddade barnarbetare, Butterflies, drivs av Rita Paniker. Hon tror att övergrepp mot tjänstefolk bottnar i urgamla föreställningar där många ser ner på fattiga. Attityder måste förändras. Det måste bli skamligt att ha barn som tjänar där hemma, säger hon. Nils Horner, New Delhi. Och så sport. IFK Göteborgs ordförande tar timeout från sina uppdrag, det skriver IFK Göteborg på sin sajt. Han var en av de kommunala tjänstemän som polisanmälts efter uppdrag granskningsreportage om kvittofiffel i samband med en resa till Frankrike. Och så hockey och det senaste från matcherna i NHL. Alexander Steen, han gjorde 1 mål när St. Louis vann mot Calgary. Han fortsätter därmed att vara säsongens bästa målskytt i NHL. Han har gjort 14 mål på lika många matcher. Carl Hagelin gjorde 2 mål när New York Rangers slog Columbus med 4-2. Marcus Johansson kvitterade till 2-2. Niklas Bäckström satte avgörande straffen när Washington vann mot Minnesota. Och så gjorde Adam Almqvist 1 mål för Detroit som föll mot Dallas. Berättade Radiosportens Per Karl. Och det sätter punkt för Petra Nyheter halv. Nu lämnar jag över till Martina. Tack för det Joni. Vi fortsätter med de här Jag drog i historierna alldeles strax.